Tror ni på under? Ja. Klart. Ni tror på under? Ja. Ni tror inte på Gud, men ni tror på under? Ja. Är inte det lite ologiskt? Jo, men det är svårt. Jag vågar inte tänka så mycket på det, för att det är så mycket, det är så stort, så jag vet inte vad jag ska tänka. Men Bibeln, läser ni Bibeln ibland då? Nej. Nej, jag har aldrig läst den. Är ni konfirmerade? Ja. Och inte läser Bibeln? Nej. Och ni tror inte på Gud? Nej. Men det här hänger ju inte ihop. Nej. Nej. Men glada. Ja. Maria och Jennifer, två tjejer från Halmstad med sitt något irrationella förhållande till Gud och till religionen. Idag är det ju påskdagen. Det är kristenhetens största högtid. Och enligt Bibeln så är ju det här dagen då Jesus återuppstod ifrån de döda. Vi har två herrar som ska diskutera det här. Sivert Öholm, välkommen hit. Tack. Christer ja. Surmark. Tack. Man skulle säga, alltså du glömde att säga det, att Jesus är uppstånden, ropar miljoner och miljarder människor idag. Och så får de svaret, ja, han är sannoliken uppstånden. Idag är det påskdagen. Är det miljoner som ropar det idag, tror du? Ja, i den ortodoxa kyrkan är det ju en tradition till exempel. Och de är ju då kanske en halv miljard eller någonting sånt. Överhuvudtaget så är ju kristendomen världens största religion. Alltså, denna dag tror folk som aldrig förr. I hela världen, på hela klotet. Mm. Har storleken betydelse? Nej, men det är intressant. Man tror ibland att kristendomen ligger i lä. Bara under tiden vi sitter här den här halvtimmen så är det säkert en 3-4 nya kristna worldwide om vi skulle bara titta på det i siffror. Och det är inte obetydligt. Jag tror att sekulariseringen i Sverige har gett det resultatet att vi tror att kristendomen är betydelselös. Det är den inte alls. Även i Sverige är det ju väldigt starka och klara nytendenser och ett nykristnande. Säger, vad säger du om det, Christer? Är det en sån, ett nykristnande på gång? Ja, alltså det är ju ett religiöst uppvaknande. Alltså människor blir mer och mer religiöst konservativa i världen och om man så vill också mer och mer fundamentalistiska i världen. Och jag tror precis som Sivert att kristendomen spelar mycket stor roll. Den är mycket betydelsefull. Det är precis det som är problemet. Men Christer, den borde inte göra det. Så du ser med oro på det här att miljoner jublar idag då? Jag ser naturligtvis på oro, med oro på att människor följer religiösa dogmer. Jag menar ju att människan behöver en inre kompass. Och det är just därför man ska säga nej till Bibeln och andra religiösa skrifter som yttre kompasser så att säga. Man behöver bara, en inre kompass. Får jag bara störa här den här påsken, Sivert, vad betyder den för dig? Påsken betyder just detta att det här undret skedde. Alltså det som inte går att förnuftsmässigt förklara. Alltså Jesus uppstår. Och Jesus lever då. Och det är faktiskt, tror jag, kontentan. När man diskuterar olika trosdogmer och olika företeelser så kan man möjligen fundera på hur var egentligen det här med Maria och alltihop. Och så här. Men går man förbi detta fundamentala i kristendomen, alltså att korset blev tomt och att Jesus uppstår, då är ingen tro nödvändig, då är man bortom. Då är det bara en slags kärlekslära, en humanistisk lära om man så vill. Men det intressanta som Christer börjar med, alltså att du säger att... Sivert, nu är det jag som är programledare i det här programmet. Jag måste ju svara Christer, ändå. Jo, men det, för ni kommer att få tala hur mycket som helst. Christer, vad betyder påsken för dig? Påsken är lediga dagar helt enkelt. Och det är vad det betyder för mig. Men alltså, vi människor är ju förnuftsvarelser och vi har alla anledningar att tro att något under aldrig skedde. Däremot är det ju en litterär berättelse som kan ha en metaforisk kraft och som kan vara litterärt vacker. Och det är ju faktiskt så att jag tror naturligtvis att Gud finns som litterär gestalt. Alltså Gud finns på samma sätt som Harry Potter finns och kan vara en litterär gestalt som både kan inspirera men tyvärr också leda till fullständigt felaktiga slutsatser. Men jämför du Harry Potter och Gud? Ja, eller Leopold Bloom eller Madame Bovary eller vilken litterär gestalt som helst som finns i den klassiska litteraturen. Och Bibeln är ju en av många historiska klassiska verk så att säga. Men det är naturligtvis en litterär gestalt. Vad säger du, Sivert, när du hör en ateist här då? Så att säga? Jag egentligen blir jag lite ledsen därför att du förminskar livet på det sättet. Tvärtom, jag fördjupar och förstår livet. Jag förstår att du uppfattar det så, men jag skulle ha sagt förut alltså att det här
som du säger nu om det nya intresset, det är ju ändå, Kristus Sturmark har faktiskt bidragit till det genom att skapa ett nytt intresse. Det är inte alls så att det bara är konservatism, utan det är människor frågar efter livet, frågar efter livsmening, och vi vill på något sätt söka svar. Och då är det spännande med det svar som kristen tro har gett så många. Och där jag måste fråga, du är en väldigt rationell människa. Du har varit programledare i tv. Du menar att då är man rationell? Alltså. Nej, men alltså, jag förstår inte riktigt hur det här, ditt logiska samhällsengagemang. Sen helt plötsligt så tror du på någonting som inte går att bevisa. Hur får du ihop det? Jag tycker faktiskt inte att det är så svårt, därför att det är väldigt många saker man måste tro på. Jag måste tro att min mobiltelefon faktiskt fungerar när jag börjar trycka på knapparna. Jag kan inte... Men det finns ju vetenskap bakom, det kan vi ju förklara. Det finns ju en slags vetenskap bakom detta också, även om Christer inte vill erkänna att det finns en intelligent design i någon mening. Det är inte en vetenskaplig hypotes. Ja, det är lika vetenskapligt som din hypotes om utvecklingslära. Ja, men bara senast men nu. Men Sivert, det är en markant skillnad alltså. Du säger att man kan inte tro på något som inte går att bevisa. Jag skulle nog korrigera där och säga att vi kan inte bevisa någonting utav vetenskapens hypoteser. Nej, men vi har mer eller mindre goda skäl, evidens som det heter på fackspråk, att tro på olika saker. Och att mobiltelefonen fungerar har vi goda skäl att tro, därför att vi kan testa det ett antal gånger. Mm. Men att påstå att en människa uppstår från de döda, det har vi inga skäl att tro. Därför att det strider mot allt vi vet om hur naturen fungerar. Så därför är det väldigt oförnuftigt att tro att det är så. Christer, blir inte ditt liv torftigt då? Ja, men Sivert tror ju på någonting här som han inte kan bevisa. Mm. Men du säger att du är bara förnuftsmänniska. Nej, men... Blir inte det väldigt tomt att man inte har några drömmar? Precis. Någon slags oförklarlig försvar på... Det är precis tvärtom. Alltså, jag representerar och står ju för en humanistisk livssyn. Det är en, vi kan kalla det en alternativ formulering av vad det innebär att vara människa. Oj, och det är en befrielse på väldigt många sätt. Det är en befrielse från religiösa dogmer. Det är en befrielse från ett historiskt faktiskt förtryck och förminskande som de religiösa dogmerna har gett eller satt på människor. Alltså en humanism handlar ju om att följa en inre moralisk kompass. Att använda det förnuft som naturen och evolutionen har utrustat oss människor med på ett klokt sätt. Så jag sitter och hoppar här, han ska strax få komma in. Men vi ska ta er med ut i den stora vida världen. Jag ska fråga, jag har gått ut och frågat folket vad de har för förhållande till Gud och religionen. Tror du på Gud? Nej. Det gör du inte? Nej. Jesus? Nej. Men han kunde ju gå på vattnet. Ja, jag ser nog Bibeln mer som en saga. Bota lama. Ja, han väckte ju till och med upp Lazarus. Ja, och Bamse stackars världen. Du tror det är en saga? Ja, det är såklart att det är en historisk berättelse, men jag tror inte på det där andliga. Så hela Bibeln är en bluff? Ja. Men du, behöver vi inte en inre kompass för att klara oss här i livet? Jo, det tror jag, fast det behöver inte ha med en gud att göra. Så det är klart man måste ha en riktning i vad man gör och någonstans en uppfattning om livet. Men för mig handlar inte det om religiositet. Mm. Moralisk kompass. Vad kom först, moralen eller kristendomen? Gud skapade människan i någon mening. Där kom det först och därmed så fanns Gud inbyggd i oss.